Välkommen till paradrätten, bonusavsnitt, best friend edition med Carolina Widerström. Hej. Nu släpps det alltså två bonusavsnitt med två av mina bästa vänner. Första avsnittet med Carolina. Vilken ära. Som jag har en podd med som heter Widerström Dahlén, det kanske inte ni visste. Men det är också Sveriges minsta podd. Det är ju det, det är vår slogan. Ja. Sveriges minsta podd. Så jag bjöd in dig då för att vi ska laga din paradrätt. Ja. Vad är din paradrätt? Det är ju inte så egentligen att jag är en kock. Alltså, det är men, det som är så kul. Men bara för att det inte skulle bli gröt eller knäckemackor, ägg, avokado och sådana saker. Så har jag alltså nu valt... Eller tomat och mozzarella som du är så bra på. Inte att förglömma. Nej, men därför ska vi idag göra en grönsakspaj med en touch av ädelost och kantareller och lite så. Vi gör det på paradrättenvis. Vad behövs för att laga din paradrätt? Och du har så fin röst och du har varit reklamröst. Kan du göra lite reklamigt med din fina röst? Då behöver vi alltså lök och vitlök. Det är paprika. Det är en squash. Där går man upp lite. Ja, precis. En squash. En lite timjan. Ja. Ädelost, men också vanlig gratängost. Mm. Men det här är ju den här lilla extra touchen. Då inte att förglömma, man får välja vilken svamp man vill. Det får man. Mm. Nu ser inte de här mycket ut för världen. Nej, det är inte skogens guldkänsla riktigt. Nej, det är för att de har varit i frysen. Men jag har plockat dem själv i Värmland. Så det är ett av mina största intressen att plocka kantareller. Ja, och vi har snackat om det i vår podd också. Vi pratar mycket om att du är singel. Ja. Om du skulle träffa en kille som då inte visar engagemang med skidåkning och svampplockning. Mm. Släng ut. Ja, det spolar vi. Precis, alltså, jag menar, jag vill ju inte ha för höga krav. Så. Nej. Men, jag menar, svampen. Men självklart är ju kantarellerna, alltså, de är ju väldigt viktiga. Vissa grejer ska man inte tumma på när det gäller förhållanden. Nej, glöm inte det. Om du undrar vem det som sitter här borta, eller det vet jag ju. Vem är det där? Det är vår historiska husmus Kalle som sitter och målar och ritar. Hallå där. Ja, ska du ge dig på dialekt? Typ i stockholmare bara, hallå där. Ja, det pågår ju ständigt. Dialektdiskriminering mot mig. Ja, men vad målar du, Kalle? Vad blir det? Jag målar er. Wow. Det är så många äror här idag. Alltså det ena liksom att jag ens får vara med i paradrätten. Var en given gäst från dagen. Ja. Och sen också att jag ska få bli avmålad av självaste Kalle. Verkligen inte ska väl jag. Ja. Jag ska väl inte behöva bli avmålad. Eller så, får man ens Nej. Det? Nej, jag vet. Men Kalle, därför måste du hålla på rätt sida nu. För tänk om Carolina får ett traumatisk upplevelse. Om det skulle vara för mycket naket. Någonting du har en tendens att göra ibland ju. Så håll dig på rätt sida nu. Okej, men vi ska också laga mat ju. Jag har gjort en pajdeg också. Otroligt förberett. Inför detta. Vad börjar man med? Du får delegera, jag har liksom ingen aning. Pajdegen ska ju ut i denna. Så ska vi förgrädda pajen lite. Jag kan göra det då. Och du börjar hacka och strimla. Ja, precis. Då ska jag ju... Vänta, Vad fan? Vad off cam? Vad fan? Vad fan ska jag göra? Tillsätt skorst. Men är det du som har kommit på receptet? Mm. Det är jag. Jaha. Det är bara att då jag bara glömde att lära mig det utan till. Just det. Ja. Och nu kommer vi alltså till momentet då jag vet inte vad strimla squash är. Alltså hur definierar man det? Jag skulle typ köra de här, dela upp den så. Ja, men som långa tändstickor, stora tändstickor. Och så mycket finare då, för det här är ju stavar nu. Okay. Strimlor är liksom lite strimlat. Jag tycker vi tar lite edgen av oss själva med lite bubbel. Vad säger du? Ja, det låter bra. Det låter bra. Vi har varit vänner i 5 år. Vi träffades för 5 år sedan. Då blev vi fiender. Nej, det blev inte. Vi befann oss på ganska olika ställen i livet när vi träffades. När vi träffades i livet så var du var ju dag och jag var natt. Berätta mer. Jag var ju lite deprimerad, var jag. Nydumpad. Ja, verkligen. Och du var glad som en sol och hade liksom var på bra ställe i livet och fått ett jobb som du så gärna ville ha. Det var mitt första jobb så här, inom radio, och ett drömjobb. Och jag var lite mer i moll, kan man säga. I moll. Det tog väl ungefär ett halvår eller så för mig att komma ur det när vi träffades. Och sen så möttes vi då på en bra frekvens. Skål. Skål. Välkommen. Tack. Kul. Torusara. Torusara. Ja, alltså, jag har gjort 2 varianter. Ska vi säga jag hade gjort? Inte alls såhär bara, masterchef typ. För mig är det här
alltså ännu finare. Tänk du vet så här vietnamesiska vårrullar. Såna strimlor typ. Ja. Jag vet inte. Ja. Men när det står strimlat typ bara så. Bara, nej. Jag tror vi ska kyla den lite. Bara en liten stund. Jag fick ett uppgift att göra sallad till. Eller sallad kan man också uttala det. Hur uttalar ni det? Skriv en kommentar. Rucola och jordgubbar med en liten citronvinägrett. Det kändes somrigt och härligt. När du kom ut lite i den här depressionen efter århundradets dumpning, som det kallas i vår podd, då började du dejta. Ja. Och det har inte varit så lätt i Stockholm. Nej, det har visat sig att det är ganska svårt. Jag vet inte hur det är ute i landet, men jag har många exempel på kompisar som har haft skitsvårt att dejta i då världens singelhushållstätaste stad. Ja, jag tycker inte så mycket om, ni vet, när man ska så här generalisera på det sättet. Och att det är, det är så svårt att dejta i Stockholm och sådär. Så jag har liksom inte tänkt på att det just är svårt i själva Stockholm. Utan jag tänker nog att det verkar vara så himla svårt för just mig. Men, men sen kanske inte man är ensam om det såklart. Så det är kanske extra svårt i Stockholm. Eller så är det extra svårt när man kanske har blivit lite äldre. Och har lite så här andra preferenser liksom. Och helt plötsligt har jag kanske gått och blivit lite kräsen. På ett sätt. Ja. Men på ett sätt har jag ju inte blivit det. För jag har ju ändå testat. Högt och lågt. Fram, så det har varit högt och lågt. Ja. Men det är väl också att när man kommer till en viss ålder. Då är det också så här bara. Men jag kan inte slösa bort min tid på typ en halvbra relation. Nej. Det är väl så typ att du tänker att nästa relation måste vara en rejäl jävel. Ja, och jag kan tänka på att det är många fler som är så här i typ 30-årsåldern liksom. Ja. Som bara, man vill så himla gärna ha en relation men att det inte har, det har liksom inte hänt än. Nej. Hur upplever ni det som kollar? Är ni singlar? Och hur är det att dejta? För jag har ju själv aldrig varit inne i den här Tinder-svängen. Jag lyckades ju träffa någon på det gamla klassiska viset på krogen då. Ja, men det är ju lite av en dröm faktiskt. Att man ska träffa någon liksom inte... Finland. Nej, inte, men inte via en dejting. Min sallad nu då, det är bara så här. Jordgubbar och rucola. Ska jag visa lilla vinägretten här. Kalle, jag tar den här olivoljan. Den ser jävligt fancy ut, men okej. Okay. Aromatiskt va? Jag har inga mått, jag höftar lite. Man får smaka av. Men jag tänker det är lite större del olivolja än citron. Oj. Det skvätter. Och sen bara salt och peppar. Ser ut så här då. Väldigt vackra färger. Neongul och peppar, svart som natten. Så kan man bara smaka av. Aldrig med samma finger två gånger. Mer syra. Ta ett långt finger här. Nej, bara man ska inte ens sticka ner ett finger. Alltså det är bara så här. Det är liksom väldigt basic. Nu sätter jag in den, Sofia. Ja, det här blev jättefint. Ja, men tack. Duktig. Visst var hon duktig? Jaha. Se där. Jag har jätteproblem med lök. Ja. Men gör du alltid så här? Ja, jag vet inte ens hur man skär lök. Cyklopet, det åker fram. Ja. Liksom, det är inte alls det här fackmannamässigt gjort. Det här skär löka igen. Men alltså... Nej, alltså Leif Mannenström. Skriv inte någon hatkommentar nu. Nej, utan alltså, det är så här vi gör i paradrätten. Jag ber verkligen om ursäkt. Nej, du ska inte be om ursäkt. Ja, men jag skäms. Ja, men... Jag skäms så mycket. det ska du. Det ska du göra. Jättedumt. Nu när jag ska bli 33 år. Det kan man inte tro, för du har ju också det här syndromet. Babyface. Nej, men jag tror inte jag har det längre. Nu har jag också cyklopmärken i ansiktet. Men om man bortser från dem då? Du är så nöjd också med att du själv bara får lägga ibland. Men sen har du bara, nej men Sofia, jag har ju insett ännu att alltså det här med babyface, det är över. Jag var på systemet igår. Och då tror jag att jag höll på att inte bli läggad. Men då spände jag ögonen så här i den killen som satt i kassan och bara... Och han bara, jag kan se på legitimation. Ja. Jag bara, givetvis. Vad man ska göra för gest för jag är 32, det är sjukt att du frågar, men absolut. men det var det enda du ville. Ja. Undrar vad man ska göra för ung gest för att... Du bara... Nej men det kom en kvinna, jag ska köpa energidryck. Hard och lägg, bara för säkerhets skull, alltså jag vet inte. Då är det 15-årsgräns då. Nej men jag säger inte att jag ser ut som 15. Nej men jag bara... Jag fyllde 30 år. Då var jag så här... Ja, men för då blir det ju åt fel håll. Ja, nej, men det stämmer inte heller. Massa snälla. Det är inte så att jag bara, konfirmera mig i år.
Nej, alltså det måste ju hålla sig inom rimliga gränser. Ja, lägga på systemet, absolut. Absolut. Kommer bli så glad om det fortsätter efter att jag fyller 30. Men inte trisslott och energidryck. Nej, då är det så här, bara, låt mig bara betala. Alltså, du provocerar mig faktiskt. Jag har skrattrynk och det är vackert, jag står för det. Liksom. Jag tänker inte börja med Botox än. Jag tror också man ska embracea ålder. Och jag fattar att jag är lite dubbelmoral, för att jag tycker också det är lite jobbigt det här att bli äldre. Men jag tror att det blir ju dumt om man börjar hålla på med grejer för tidigt. Jag menar också så här, du och jag har jobbat mycket med en YouTube-serie som heter Petri Starhänger. Och innan det hade jag aldrig sett mig själv på kamera riktigt. Och då blir man så medveten om hur man ser ut. Och sen går åren och sen efter 25 började det hända massa grejer. Typ innan jag var 25 jag var aldrig bakis. Jag kunde inte typ rynka på pannan och nu har jag börjat få så här små linjer. Och det är ju sjukt när man ser det. Men man tror inte att det ska hända en själv. För mig handlar det inte om själva utseende grejen. Utan för mig handlar ju det här med min åldersnoja mer om att, alltså åren. Ja. Och att så här, vad har jag hunnit med nu när jag är 32? Och vad har jag kommit i livet och sådär? Så det är inte själva utseendebiten. Det blir en påminnelse om att... Ja, det kan det ju bli också ju. För man har sett ut på ett sätt hela livet och sen helt plötsligt så börjar det hända grejer. Ja. Jag tycker inte ens det är fult med linjer och rynkor. Alltså jag tycker ju att det är fint typ. Det är nog att man är ovan själv att se sig själv på det sättet. Mm. Ja, och sen så blir man så himla påverkad av hela samhället. Ja. Att alla är så släta. Och så är det ju inte så. Nej. Jag ska inte säga, bara jag är inte emot Botox. För att det är klart jag är det egentligen. Ja. Jag vet inte varför jag sa så, men... alltså, för mig är det väl mest det här... Men som sagt, att man bara är så ovan vid att se sig själv förändras. Men det ska man ju, som du sa, omfamna. Snarare än att göra motstånd till åren som går. För det, är ju, det kommer ju göra, det göra för alla. Ja, så är det. Och jag tycker också liksom att det är så tråkigt just nu i vårt samhälle. Liksom att det är så här att alla ska se ut som att de bara är 18 år. Alltså man ska även göra det när man är 30, när man är 40. Alltså typ när man är 50. Ja. Så ska man se ut så även då liksom det här med fin linjer i ansiktet och... hur kroppen ser ut, allting. Det är ju helt sjukt. Tänk de som är yngre nu som växer upp i det. Liksom. Ja, där har ju sociala medier en jättenegativ påverkan. Ja. Men också sen är det hela synsättet på kvinnor i samhället. Så det är inte... det är varje individs ansvar såklart att till exempel vi säger influencers kanske sprida lite sundare bild av hur verkligheten ser ut. Men sen är det ju också en syn på kvinnor generellt. Verkligen. Där alla kvinnor är offer. För att vi alla har kroppssätt. Vi alla har någon typ av ätstörning. Så vi uppmanar ju... alla att försöka... vara nöjda med sig själva. Ja, vara nöjda och följa kanske konton som man inte blir triggad av. Exakt. Ett tag för, jag avföljde alla så här fitnesskonton för jag kände själv att... det blev för mycket. Ja, jag bara, jag gillar inte... detta får inte mig att må bra, detta ger inte mig träningsinspiration. Nej, precis. Jag mår bara piss av att se de här kropparna, helt perfekta kropparna. Nej, för där kan man ju faktiskt göra ett aktivt val själv. Mm. Vilka man liksom följer och tar del av varje dag eftersom man är så mycket på sociala medier. Nu är det ädelosten, Sofia. Det är den som gör mycket. Det är lite hemligheten i den här pajen. Ska jag bara? Ja, du bara låt kreativiteten flöda. Jag känner det att jag har mycket frihet att röra mig med här när jag sprider ut ädelosten över pajen. Det kanske inte ser mycket ut för världen, men det är mycket för världen. Vi har känt varandra för länge nu. Nej, men jag tycker det är härligt att ha en vän där man känner varandra så väl, va? Ja, det är faktiskt väldigt härligt. Eller, alltså, och typ rikedomen att hitta så här, bästa vänner i vuxen ålder. Ja. Jag måste bara säga att jag är så tacksam för det. Ja, men jag är också väldigt tacksam för det. Och... där ner när jag säger ja, vi kan inte titta på varandra när vi pratar om så här känsliga saker. Liksom, nej. Nej, men... jag är jätteglad för det. Ja, jag med. Nu ska vi hälla på den här äggstandningen då. Nu släpper vi den här känslosamma stunden och så kör vi äggstandning. Men vi tror inte du ska hälla på mer stanning nu. Nej, det tror inte jag heller. Är det gratäng? Gratong? Ja, nu är det den. Gratong? Kalle, hur säger man gratäng på franska? Gratong? Gratong? Säg något på franska bara så vi får in lite det här historiska husmusen. Mais Carolina, tu parles français, n'est-ce pas? Oui. Tu as fait la langue?
Ich spreche kein Deutsch, ich kann nicht verstehen. Ça va bien. Mais j'ai cru que tu te parlais comme couramment, comme quelqu'un comment. C'est la raison pour laquelle j'ai cru que. Je ne me souviens pas. Ännu går den svalna lite. Ja, och lite sallad till. Mm. Det var så gott. Jag är så stolt och nöjd över att du tycker det här var gott. Men vad tyckte du själv? Nej, men jag tycker också, alltså jag älskar ju den här pajen. Alltså på riktigt, den är, det kanske inte ser mycket ut för världen, men den är så god. Och jag är glad att den blev det nu. Jag tycker ni alla kan göra den i helgen. Ja, gör det. Och det här är också en sån paj man kan vara lite kreativ med säkert. Och bara, oj, släng i det här som jag hade också. Ja. Och också jättebra till dagen efter. Den är typ ännu godare dagen efter. Paj är så bra så här matlådemat. Ja. Mm. Ja, ja. Precis. Vi har en grej kvar. Vad är det? Jo, alltså det är ju att Kalle har suttit här och målat. Han har målat av oss. Är det så? Alltså jag... Nej, vi vet inte. Jo, nej. Men Kalle, tiden är ute. Lägg ner pennan. Jag ska komma runt nu. Har du en introduktion så säg det in i kameran. Du kan få tillåtelse att titta in i kameran en gång. Bara idag. Utnyttjar det väl nu? Nej, jag har hoppats att jag inte är för obscen. Borde vi bli nervösa nu? Nej, jag tror typ det. Ja. Okej. Okay. Smile. Vi ler oavsett. Ja, oavsett. Men gud! Åh, jävlar! Kalle! Alltså, det där är så likt dig. Ja, det är sjukt likt mig. Det där är inte så likt mig. Inte för att vara elakt, men det är jättelikt Carolina. Ja, det är jävligt likt. Vilka snygga kroppar! Ja, men alltså, du är jättefin, alltså, Kalle. Alltså, så fin. Ja, Kalle. Wow. Stort tack. Väldigt bra start på Best Friends Edition. Hur ska vi kunna toppa det här stöken när Kalle är gäst? Och tusen tack för att du ville vara med i min YouTube-serie. Ja, men tack för att jag fick vara med. Det har varit så mysigt. Ni får gärna kommentera och likea och subscriba och allting som kan hjälpa mig och den här serien. Hej då allihopa! Hej då!